Ja, så vi farner i hangaren nere av Flåvatlon i Vavon, og til vi farner sammen med William Smith, som vi Lucas Løyer her i Atlantic Airways. Og her stender et flåfær inn i hangaren om det, og William, hva gjør det via det flåfæret? Så i dag skiftar vi motor och någon Charlie kallar flåfären. Och det är så att tar vi in ihop den motoren sista veckan så att det funnit några lilla fel och små bräck och så har jag just det att skifta motoren. Det är det som vi ser där. Hur ofta skiftar du motor? Så vanliga sitter fyra motorer och på en flåfär och tar köra om 50 timmar. Det skulle jag halta. Men vi talade ej vet om alla tøyna och så tjav dock ovanligt så tar vi där Arne kan mer hända så allt vanligt så är det 50 timmar där skulle köra. Och säkert motorer blir skiftar om morgonen så cirka. Det är rimligt men vi blev inte fett snart då hade vi chef lofer i sving och det är alltid vi skiftar 16 motorer. Så det är nog modskift det är det. Var det en stor operation att skifta motor en flåfäre? Ja, så vill säga att det är ett ingrepp, det ser inte allt att det kan jag, men hvis du spyrst här för amerikaner skiftar det om det är en stor operation, så säger det nog nej. Det är så tränar. Det brukar inte att ha annan där om det, så det är livet. Vad är det en dörr motor du skiftar? Ja, det är mer, det måste bli makten om hur stort det är. Vi tog också inte kron och euro mer. Vi tog som det rickar. Men det vet ju det lyckas det med 5 miljoner för motor. Ja, så hade vi fram i cockpit. Jag kan nog släppa sitta här. Men det är lutstande rörigt alltså kan man säga att det är inte full joystick eller något. Nej. Och det är det som jag säger. Det är flåfärden i havn och gråa batche och till så är så flåfär ska så ut mina vit men tar vi får det nytt flåfärden tar vi där vi en joystick ja. Så jo. Är det gott. Hur kan man säga här ständer 8 2 3 4 är det motorerna där? Ja, hade speedaren till trackar så att de till flyter så inte så fram. Så först man med fram motorn. Och här ständer flapp upp. Ja, det är så en fall som det tar vi akkurat vad det är då ständer stora skrifter på. Ja, jag spelar och det är en form så du har flappen formar som är vankor och motorn eller handtouchen är runt. Det ser att så att mycket så vidare där kvar. Vad det är för handtag där ja. Och det är kvar visar och täljer och kvart visar och täljer ser hända nu igen. Det är moniteringar alltså det primära kärn flowshipper det är navigationen att navigera kvart det skulle jag ska det för från kvart det skulle. Och det är byggt upp i det man kallar basic T och så har där fair som vi ser området och hatt så glömma. Och det här brukar mest typa. Resten är som motorinstrumenten. Och meldingar skipan hvis jag feiler er för flåfären så får den en melding fram. Det står inte att det är. Ja, och sånt här rotar bäge förrotar och syrrotar det ju jag är viskare ut nu. Ja, det är viskare förroten barn. Och där var en sprinkler anlägg och det är särskilt att det flyger ner om sommar och så rätt. Det här är en insekter så kvar man färdas där och kommer inte en vad så kommer insekter vara förrot. Viskar en dagar hänt det måste färja. Ja, alltså det räknas sån ägg i färjan. Jag vet inte hur modnas det där. Men jo, det har vi brukt. Ja, men det är alltid så flashbarn då sitter sån. Jag har gått sett det och vi står här är sån utgård att stå på. Jag vet inte om det är sån rocknisjö. Men kvart vi där tror jag haft hur långt det blev flashbar så för mekaniker. Då du arbetar det så nej. Nej, det är akkurat som det kvarsut och jag är helt med det tekniska och mekaniken och det är nog inte mer. För flickvän det är inte. Nej, men William Smith, vi tackar för att vi kommer vidare till hangaren och Atlantic Airways och fick liksom att sända vidare om tekniken som slår för någon. Ja, men det är så lite. Det skulle vara välkommen.